from Malmutilun, do arde, do straf com enchai gur ut ensa. Di do straf com enchai lemna sit hem utan sin papa, mama, eller sin mans tilsyn. Så det är väldigt stor skillnad. För att vi har haft krig, vi har haft ekonomiska problem, vi har inte lyckats att integrera oss i Afghanistan. Och en orsak till krig är att vi är inte integrerade. Och sen om man åker till Bamiyan och Dikundi, där de har tjejer och killar har sina halaton, de spelar ski, de har cykel, allting. Väldigt fred. Men det är belagrat område av talibaner och andra terroristiska grupper. Ja. När man kommer som en